sen kan vi bland annat läsa att Institutet för framtidsstudier är ett mångvetenskapligt center för avancerad samhällsvetenskaplig forskning. Institutet fokuserar på att arbeta med bland annat framtidsstudier och att förvalta samt utveckla teori och metod inom framtidsstudiernas område. Och bortsett från detta vill man även lyfta fram en öppen diskussion om framtida hot och möjligheter i samhällsutvecklingen. Välkommen på scen, Karin Jevari. Tack så mycket. Och tack för en bra introduktion av Institutet för framtidsstudier där jag jobbar. Sen har jag några ord om mig själv och kanske lite kompletterande information om institutet. Jag heter alltså Karim. Jag disputerade i december, ganska nyligen, och vid Kungliga Tekniska Högskolan. Och det är inte alla som känner till att Kungliga Tekniska Högskolan har en filosofiinstitution, men nu vet jag det. Och mycket av det vi höll på med, eller håller på med där, det är just forskning kring etik och teknik och risker med teknik. Och möjligheter också förstås. Min avhandling var i det fältet, inom det som vi kallar för tillämpad etik. Min avhandling hade diskuterat ämnen som hade just att göra med digitalisering. Framförallt vad gällde integreringen av människa och maskin, eller människa och datorer. Så jag kollade på olika risker och möjligheter med till exempel gränsmaskin. Hjärnmaskingränssnitt, alltså olika sätt att koppla hjärnan med maskin för att kunna styra maskiner med hjälp av hjärnimpulser. Det här är någonting som redan finns idag, men det används bara medicinskt. En möjlighet är att det här kan komma att användas på andra sätt i framtiden. Angående institutet ska jag bara säga kort att det är en självständig stiftelse och det är ett forskningsinstitut, så vi bedriver forskning, vi har ingen undervisning. Och vi skapades av Palme-regeringen för ett tag sedan. En annan Palme har varit vd för det väldigt länge också. Men nu är i alla fall professor Gustav Arrhenius som är vd där, som är min chef. Och han började där i november samtidigt som jag började där. Så vi nu är det filosofer som styr stället, kan man säga. Och det är vi väldigt glada för, både jag personligen förstås, men också Filosofi-Sverige. Filosofi-Stockholm, ska jag säga. Numera är Stockholm en av Europas starkaste akademiska center för filosofi. Inte bara tack vare institutet förstås, utan vi har väldigt starka institutioner runt om i Stockholm. Det känns väldigt, vi är väldigt glada och stolta över det. Okej, men låt oss prata om det jag ska prata om helt enkelt. Jag tror att... Det här är väldigt viktig teknologi för att underlätta arbetet. Okej, så jag tror att det finns en del intressanta trender här om man kollar lite längre fram i framtiden som kommer att ha ganska avgörande betydelse för inte bara hur vi förhåller oss till teknik och till information, men också till varandra. Så jag tänkte bara kort nämna dem och sen spekulera lite grann kring vad kan ha för konsekvenser för vårt förhållningssätt till information och till det vi kallar för kunskapen. Så två liksom ord som brukar nämnas i de här sammanhanget, så kallade buzzwords, är augmented reality, som är en typ av teknik som går ut på att man skapar ett informationsfilter mellan en person och verkligheten, ett digitalt informationsfilter. Så ett exempel på det här skulle kunna vara ett fönster, kanske ett bilfönster, kanske ett hemmafönster, som visar oss information om världen som vi betraktar. Så till exempel ett bilfönster skulle kunna ange, till exempel identifiera om det finns en dålig väg och identifiera
om det finns information om problem vid den här vägen, skulle den kunna förstärka de här sakerna så att det blir lättare att se till exempel om det är en grop på vägen eller om det är väghinder eller någonting, eller om det är vägskyltar eller någonting sånt. Augmented reality blir förstås extra intressant om det kan integreras i glasögon eller kontaktlinser. Någonting som vi har på oss hela tiden. Och ni har säkert alla läst om den här Google Glass, den här nya teknologin som företaget Google håller på att testa nu. Det är väl inte jättesannolikt om ni frågar mig om att det här kommer bli en kommersiell framgång. Det verkar inte riktigt som att tekniken är mogen. Men jag tror att det är bara en tidsfråga innan vi får de här möjligheterna att till exempel kunna anlägga den här typen av informationsfilter mellan oss och världen som hjälper oss att navigera i världen och liksom flytta ut den information som finns på internet om världen. Inte så att vi måste leta upp den i en mobil utan att vi ser den omedelbart. Och det här kan förstås vara väldigt nyttigt på många olika sätt. Det kan underlätta och förändra navigeringen av världen på ett helt annat sätt när vi kan se information om den. Till exempel så skulle man kunna, man tänker ta ett biblioteksexempel, skulle man kunna tänka sig att man har glasögon som är förprogrammerade som gör att man kan se titlarna på böckerna ovanpå böckerna så att säga, eller ovanför en hylla, eller på ett annat grafiskt mer överskådligt sätt. En annan sådan utveckling som är angränsande är det som kallas för The Internet of Things. Så hittills har vi haft The Internet of Computers och Internet of Cell Phones. Datorer har helt enkelt varit uppkopplade. Men det vi ser nu i allt högre utsträckning är att vanliga saker blir uppkopplade. Och att eftersom datachip och RFID-chip blir allt billigare så börjar man också lägga in dem i allt mindre saker. Så att vi har kommit snart från framtid där nästan allting har en specifik identifikation. Inte bara i den analoga verkligheten utan också i den digitala verkligheten. Så att man till exempel kan veta var varje nyckel, knippa, klädesplagg, bok, tallrik, kylskåp befinner sig i den bilden alltså, genom att accessa den digitala. Och det här får ju förstås intressanta synergieffekter med augmented reality. Därför att med hjälp av de här informationsfiltren så kan man också sen på ett enkelt sätt överblicka och se okay, men var finns alla mina prylar? Därför att du ser då den här digitala filtret. Och slutligen, det som är liksom minst flashigt kanske man kan säga, men kanske viktigast, det är de olika nya gränssnitt som håller på att utvecklas som underlättar interaktionen mellan människa och maskin. Och jag pratade om hjärn-maskin-gränssnitt. De här kommer nog inte vara särskilt relevanta i den nära framtiden. Helt enkelt därför att få av oss vill borra ett hål i skallen för att vi ska kunna få tillgång till den nya teknologin. Liksom, skallbenet är viktigt för mig i alla fall att hålla i. Men däremot så har till exempel Google Glass och andra produkter lett utvecklingen i röststyrning av datorer. Eventuellt också rörelsestyrning av datorer. Jag menar, man kan tänka, vad är det här? Ja, okej, röststyrning, vad är det? Det är väl lite coolt, men vad är det viktigt? Jo, jag tror att det är ganska big deal om man tänker efter. Därför att man kan resonera på lite olika sätt vad gäller medvetandet eller tänkandet. Och ett sätt som många tänker att man tänker på är att man tänker på det som finns innanför pannbenet. Alltså att det är det här som tänker. Och det är sant, det är det här som tänker. Men vi gör påfallande mycket tänkande i en mer vidare bemärkelse med saker och ting utanför vårt pannben. Till exempel, många av oss räknar med fingrarna
omedvetet, men det hjälper oss. Vi kan räkna snabbare om vi gör 1, 2, 3, 4. Och då kan man säga att vi använder våra fingrar i att tänka. Fingrarna är en del av vårt tänkande, eller de här gesterna är en del av vårt tänkande. Det gäller samma sak med gestikulerar. Jag gestikulerar inte bara för att jag är nervös, utan jag gestikulerar också därför att det hjälper mig att tänka. Det är en del av tankeprocessen. På samma sätt så är också förstås anteckningsblock och böcker en del av vår tankeprocess. Om någon frågar er vad huvudstaden i Burkina Faso är, så kanske ni inte omedelbart vet det här. Men i en vidare bemärkelse vet ni det. Därför att ni har alla, eller de flesta av er i alla fall, en telefon som på några sekunder kan informera er att det är. Så det handlar bara om att om man råkar ha informationen att Burkina Fasos huvudstad är Ouagadougou och upp i huvudet, som jag råkade ha just nu, då kan man ta fram den informationen snabbare. Då kan man liksom integrera den informationen lättare i sin kommunikation, i sin vardag. Det tar några sekunder längre att leta upp det här på Wikipedia. Om den tidpunkten förkortas med några sekunder, med till exempel hjälp av röststyrning, då har vi fört hela den minnesbank, hela den kunskapsbank som vi har på internet, mycket närmare så att säga oss själva. Man kan jämföra det med att vissa personer har, om man har till exempel olika former av neurodegenerativa sjukdomar, till exempel Alzheimers, så kan man bara komma ihåg vissa saker om man är på vissa ställen. För till exempel, man vet bara vad man ska göra om man befinner sig i hallen. Eller man vet bara hur man lagar mat om man befinner sig i köket. Därför att vara i den platsen aktiverar de här minnena som man behöver. För en sån person att kunna minnas vad man ska göra när man är i vardagsrummet istället, det vore ju förstås en enorm boost i den här personens kognitiva förmåga att kunna tänka och lösa problem, eller hur? Och det är motsvarande boost för oss att kunna accessa den här havet av information som där finns där ute med hjälp av några enkla röstkommandon eller handgester, snarare än behöva ta upp sin telefon, låsa upp den, söka på det här lite sliviga tangentbordet och sen hitta rätt Wikipedia-sida eller rätt Google-sida. Så därför så tror jag att de nya gränssnitten, det är verkligen det som kommer förändra informationsparadigmet i samhället. Och allt det här låter förstås väldigt bra, men det också ställer väldigt stora utmaningar på vårt sätt att se på information och samhällets sätt att förhålla sig till information. Så jag ska hålla koll lite på tiden här. Bra. Okej. Så vad får du för implikationer när det finns? Kunskapen finns så att säga överallt. Jo, jag tror att en av konsekvenserna av det här, det är att det som skiljer den som kan, vad ska jag säga, vårt samhälle har varit fokuserat på att förmedla kunskaper. Skolan har varit till för att lära folk saker och ting. Därför att vi anser att om du har en bas, en kunskapsbas, så klarar du ganska bra i samhället. Nu finns det så mycket kunskap att urvalet som samhället gör för att förmedla blir väldigt, väldigt litet i förhållande till den totala kunskapen. Det är också så att kunskapen blir också utdaterad. Och det är också så, och det är här jag tycker är mest problematiskt, det är att våra färdigheter i att komma till den kunskapen har inte alls förbättrats i samma utsträckning som kunskapens tillgänglighet, objektiva tillgänglighet, har ökat. Vad menar jag med det? Jo, jag menar att trots att Wikipedia finns där, är det extremt enkelt att komma åt om man har rätt färdigheter, så saknar många av oss, och framförallt många yngre då, de här färdigheterna. Läskunnigheten är, eller läsförmågan ska jag säga, läsförmågan är dalande i Sverige och inte särskilt hög. Jag läste någon uppgift för ett tag sedan, men ja, ungefär en tredjedel av befolkningen har svårt för att läsa DN Debatt.
det är kanske till och med mer än det här, en gammal siffra. Samtidigt är det väldigt många som har svårt för att läsa saker och ting på engelska. Nästan all information och all kunskap finns på engelska. Så det här är också en färdighet som vi svenskar är väldigt nöjda, eller så här, kaxiga, väldigt bra på engelska. Men om man ber folk att, mina studenter till exempel, att läsa en text på engelska, då får man väldigt mycket sura miner. Och det är det här att det är fortfarande svårt för väldigt många att läsa längre texter på engelska eller att liksom mer akademiska texter på engelska. Så det är också en färdighet som vi måste satsa mer på. Och slutligen så handlar det också om att kunna göra ett urval i den här floden av information. Jag har en kompis som är otroligt smart. Och han är jättebra på engelska, han är jättebra på att läsa, han läser gärna väldigt mycket. Hans problem är att han aldrig gick ut gymnasiet. Och hans problem är att det är väldigt svårt för honom att veta vad som är galet och inte galet, kan man säga. Så han kan läsa en lång text som handlar om någonting och tycka att det här låter ganska vettigt. Och sen frågar han mig, vad tycker du om silverjoner i maten? Och jag bara, vänta, det här är galet liksom. Det här är galna människor som har skrivit det här. Hur kunde du inte se att det här var kvacksalveri? Jo, det är inte så lätt om man inte har lärt sig färdigheten att anlägga ett vetenskapligt synsätt på information. Att ställa sig frågan, hur rimligt är det här givet det jag vet om världen? Hur sannolikt är det här givet det jag vet om världen? Vad är en silverjon? På vilket sätt är det rimligt de här påståenden som görs om att silver i maten eller i vatten skulle vara nyttigt? Så den typen av färdigheter tror jag blir centrala i ett samhälle där kunskapen finns överallt. Och därför så tror jag att det behövs ett skifte i fokus från kunskapsförmedlande till färdighetsförmedlande. Så det är en idé som jag har. Och då kan man fråga sig, vad är bibliotekens roll i det här? Jag tror att skolans roll är ganska given. Skifta fokus från kunskaper till färdigheter. Det är klart att vissa, man kan ju inte förmedla färdigheter helt och hållet utan att förmedla kunskaper. Men så att jag säger inte att man ska skrota historien. Men jag menar bara att fokus bör ligga på att kunna läsa historia och kunna utforska historiska källor snarare än att kunna faktabaserad kunskap om olika händelser och deras sekvens i tiden. Men vad vill jag tänka på? Jag satt och tänkte på det här. Och det här är bara lite provprat kanske. Jag satt och tänkte, vad är egentligen ett bibliotek? Okej, det är en massa böcker. Men vad är utöver de här böckerna? Vad är skillnaden mellan ett bibliotek och en massa böcker? Som man kan låna och så vidare. Jo, jag tror att för mig i alla fall, som använder mig av bibliotek som ett arbetsredskap, så är ett bibliotek för mig ett urval av den information och den kunskap som finns. Ett urval sammanställt av någon som kan mer om det här ämnet än vad jag kan. Det är också ett urval som är kategoriserat på ett sätt som gör att det blir lättillgängligt för mig att överskåda de relevanta böckerna eller verken inom det här fältet. Och det är samtidigt ett visuellt sätt att presentera urvalet av information som gör att jag kan inspireras att hitta ny information som jag inte visste fanns. Och det här gör ju, jag har ju ett bibliotek på min hårddisk, massa böcker i pdf-filer. Men jag vet inte om ni själva har det, så vet ni att det där är ganska värdelöst som bibliotek.
Jag menar, det där är bara en massa pdf-filer. Det var jättebra om jag vet att jag behöver just den boken, just den sidan, ska jag leta upp den. Men det är mitt bibliotek, alltså jag har en bokhylla. Jag vet inte om jag kallar det för bibliotek. Men i alla fall, det min bokhylla ger mig, det är just den här möjligheten att kunna överblicka böcker inom ett fält och se, aha, okej, okay, just det. Den boken kanske diskuterar det här problemet. Eller om det handlar om skönlitteratur, så ger det också samma, vad ska man säga, möjlighet att visuellt orientera sig i ett bland en massa böcker. Som, vad ska man säga, en digital katalog inte kan ge det. Så jag tror att det är det här som är liksom den stora styrkan som bibliotek har. Både som arbetsredskap, men också som inspirationskälla och som förmedlare av ett urval i ett samhälle där vi har ett överflöd av information, men där det finns, där fortfarande finns, vad ska jag säga, där det stora problemet handlar just om urvalet. Så därför tror jag att ett möjligt sätt att hålla sig till de här förändrade omständigheterna är inte att försöka konkurrera med den digitala tekniken i dess innehåll, i att kunna ge allt åt alla eller att kunna ge så mycket som möjligt, utan att konkurrera med de sakerna som internet och Wikipedia inte kan ge, nämligen det här urvalet, den pedagogiska presentationen av information på ett sätt som gör att man som person egentligen kan interagera med den. Men också att man, och jag tycker att jag ser det här, mitt lokala bibliotek i Bredäng där, tycker jag är väldigt bra på det sättet att man kommer in där och det känns, jag upplever i alla fall att det är lite liksom en plats där kunskapen är utställd. Som om det vore ett museum, ett kunskapsmuseum där utställningsföremålen inte är vaser och satyr, utan olika kunskapsbitar som är tematiskt organiserade. Och jag tycker det är en väldigt intressant utveckling, jag tycker att det är ett intressant koncept. Jag vet inte, det kanske är så precis när det går. Jag tycker att den läxan kanske borde läras inte bara av biblioteken utan också av museerna. Att även museerna skulle kunna bli mer bibliotekslika och inte bara biblioteken mer museelika. Just därför att den kunskap som, eller de objekt som museet ställer ut så enkelt och så värdefullt skulle kunna kombineras med lättillgänglig och ordnad information som biblioteken erbjuder. Vi har pratat i 25 minuter, eller hur? Ja, men så har jag frågor. Jag tänkte bara kunna säga något kort om hur ni jobbar med etik. Alltså jag känner att jag var inne på det, lite mer konkret, eller något exempel kopplat till den här tekniska utvecklingen. Oj, ja. Ja, det är det andra stora forskningsverket. Man kan säga att jag tycker det finns två, och nu kommer jag väl kanske fel, nu kommer jag med att prata om vad ska man säga, teknologi som riskerar eller har en potential för att vårt samhälle i grunden. Och jag tycker att det finns två stora ingångar i det här. Och de här återspeglar också en global diskussion om frågor som har med teknik att göra. Den ena ingången säger att vi inte ska göra de saker som är onaturliga. Man menar att vissa saker är inte förenliga med den mänskliga naturen eller gör våld på vad som är rätt och riktigt. Ett exempel är
ja, det finns massa sådana exempel. Man har sagt massa saker om naturliga historier, provförsbarn, vacciner. Idag anser man att GMO är onaturligt. Det finns helt enkelt ett argument här som man, där man härleder ett förbud från en uppfattning om att någonting är i konflikt med naturen eller mänskliga naturen. Den andra frågan som jag är intresserad av mer, det är diskussionen om hur kan vi göra... det finns ingen natur, det finns ingen naturligt. Och under det antagandet, vilka risker återstår? Vad är riskerna, givet att det inte spelar så stor roll, så att säga, vad den mänskliga naturen är för någonting, om den nu finns överhuvudtaget? Och då kan det handla om sådana risker som risker för krig, för katastrofer, för miljöföroreningar, för globala förändringar som vi inte kan hantera. Den typen av risker tror jag är oerhört viktiga att fokusera på och diskutera hur vi kan begränsa skadorna av de här riskerna eller förebygga dem helt och hållet. Och det här är ju förstås relativt lätt, jag menar i alla fall, för att föreställa sig och diskutera kring teknologi vi redan känner till. Alltså, ta till exempel atombomber. Atombomber är jobbiga, liksom, de sprängs väldigt mycket och om vi spränger många av dem samtidigt så kanske vi får en nukleär vinter och det är jäkligt dåligt. Så där förstår vi ungefär hur riskbilden ser ut. Men om man tar en teknologi som vi har väldigt lite kunskap om, ta till exempel mer eller mindre autonoma robotar som kan programmera om sig själva eller som kan liksom lära sig av miljön och gradera sin mjukvara efter behov. Vilka risker finns där? Och hur ska vi förhålla oss till dem? Eller om vi pratar om en allt större integrering av digital teknologi och människor. Jag menar, vissa kanske tycker att det här är äckligt, det här är motbjudande. Det här ska vi inte hålla på med. Jag säger, nej, inte självklart. Eller jag uppfattar inte att det är motbjudande. Jag uppfattar inte att det är någonting som vi inte bara hålla på med bara för att det är mot naturen. Däremot så finns det en massa legitima frågor att ställa sig kring vad gör det här för vår rätt till ett privatliv? Vad gör det här för individens rätt att själv forma sitt liv och fatta beslut om vad han eller hon tycker är värdefullt? När vi har en så pass nära, så att säga, samhället och reklamen och allt det här som liksom kommer så pass nära in i våra kroppar, så det är en sån fråga som jag tycker är väldigt viktig och viktig att ställa. Så man kan säga att väldigt kortfattat så tror jag att det är en etisk risk. Eller, det är en gång. Är det för det nu? Okay, that's for me.